Hej! Det är fantastiskt kul att vara här. Och det är en stor ära för mig att ta emot utmärkelsen som hedersdoktor här vid Mittuniversitetet. Det här är inte bara en vacker plats. Det här är också en plats där utveckling och idéer sker och möts. En plats som gör att människor och företag från hela landet och från hela världen lockas hit. I det har Mittuniversitetet en väldigt viktig roll som pulsådern för den regionala utvecklingen. Rubriken för mitt tal är att utveckla framtidens hållbara samhällen och städer. Och det är det som jag under mina dagar i mitt yrkesverksamma liv spenderar min tid kring, då jag är koncernchef för Sweco. Men först vill jag starta kring att berätta lite vad ledarskap och jämställdhet och hållbarhet har betytt för mig och vad jag tror att det kommer att betyda i framtiden. Jag avslutade min civilingenjörsutbildning 1991 på KTH inom ämnet väg- och vattenbyggnad. Jag började då arbeta på arkitektföretaget FFNS i Stockholm. FFNS blev Sweco och i den verksamheten har jag varit 27 år. Jag har haft alla chefspositioner som man kan ha i Sweco. Idag är Sweco Europas största konsultföretag inom arkitektur, teknik och miljö. Vi är verksamma i 14 länder, 16 000 medarbetare, varav 6 000 är här i Sverige. Ledarskap, jämställdhet och hållbarhet har alltid varit i centrum och viktiga för vår verksamhet. Jag har under min karriär lärt mig vikten av det goda ledarskapet. Jag känner igen mig mycket av de tankarna som Ingela tidigare beskrev här idag. I mina ögon så är ledarens främsta uppgift att engagera och motivera sina medarbetare för att kunna utvecklas och för att kunna prestera och driva mot ambitiösa mål. Kanske mål som man inte hade satt utan ledarskap, det goda ledarskapet runt sig. Den resan som jag själv har gjort hade inte varit möjlig om jag inte hade haft ledare runt mig, haft chefer som hade inspirerat mig, stöttat mig och coachat mig på det positiva sätt som de har gjort. Också inspirerat mig att ta nästa steg, att vara modig och kliva vidare i min egen utveckling. Därefter har jag utvecklat mitt eget ledarskap. Jag har varit intresserad av ledarskap. Jag har forskat på ledarskap. Jag har utbildat i ledarskap. Allt det här har lett fram till den positionen som jag idag har i Sweco som ansvarig för Europas största kunskap- och konsultföretag. Jag är också en av de få kvinnliga börsnoterade VD:arna som finns, vilket säger någonting i sig. Det är fortfarande en väldigt lång väg kvar till att vi på de högsta befattningarna i samhället har en jämställd representation. Utvecklingen har under min karriär varit väldigt positiv. Det har skett mycket när det gäller chefsbefattningar, men vi har en lång väg kvar att vandra. Glädjande nog så går det åt rätt håll. Det har skett en förändring, men det är långt kvar. Det har gradvis vuxit fram en förståelse kring att jämställdhet handlar inte bara om att det ska vara rätt, utan det också är en förutsättning för att verksamheter ska utvecklas på ett positivt sätt och vara lönsamma till en ännu större grad än de är utan att de är jämställda. Jämställdhet har gått ifrån då jag började jobba efter att jag gick ut KTH, då det här var en icke-fråga, till
att gradvis bli en del utav alla verksamheter och någonting som alla chefer måste jobba med. Det har gått till en fråga om hur vi bäst tillvaratar talang och erfarenhet. Hur vi involverar alla individer på bästa sätt i våra företag. Det är en mycket viktig fråga för utveckling, och för oss på Sweco är det en del av vårt vardagliga arbete. Vår koncernledning utgörs idag av fler kvinnor än män. Vår styrelse har en representation av 50 kvinnor och 50 män. Och våra arbetsplatser består idag av människor från hela världen. Med många olika perspektiv och många olika erfarenheter. Den tredje frågan rör hållbarhet. Här ska jag säga att näringslivet och samhället har gått igenom ungefär samma utveckling under min karriär. Från en icke-fråga till en delfråga till någonting som berör oss alla. Oavsett typ av organisation eller företag eller roll vi har i samhället. Så genomsyrar hållbarhetsfrågorna idag allting vi gör. Under mitt yrkesliv så har hållbarhet gått ifrån att vara en specialistfunktion i Sweco, specialiserad till vissa få individer och viss teknik, till att genomsyra all teknik, alla affärer vi har, alla projekt som vi bedriver när det gäller samhällsbyggnad. Idag handlar det om design av tekniska lösningar. Det handlar om att säkerställa rent vatten, elektricitet, ren luft, infrastruktur, allting det vi sysslar med på Sweco. Men låt mig för en stund återgå till mitt installationstal, att utveckla framtidens hållbara samhällen och städer. Hur gör man det då? Jag har förmånen med att både arbeta med frågan, och jag ser också de stora trenderna som påverkar oss. Och de stora trenderna som påverkar framtidens samhällen och städer är globalisering, urbanisering, digitalisering och hållbarhet. Och jag tror att ni känner igen dem allihopa. Vi blir allt fler på vår planet. Och vi ska dela på utrymmen och resurser. Befolkningen på jorden växer snabbt. Och snart så når vi 8 miljarder invånare. Och samtidigt som världen växer så är vi mer ihopkopplade än någonsin tidigare. Och den här utvecklingen betyder många olika saker. Men framför allt så väcks frågan om hur vi delar på utrymmen. Hur vi delar på resurser och hur vi delar vår kunskap. Vi ser också just nu motverkande krafter. Å ena sidan är det en del länder som går mot en mer protektionistisk inriktning. Å andra sidan så har vi en extremt stark trend kring att vi blir mer digitaliserade och vi kopplar ihop oss mer över gränser och mellan människor och mellan länder. För oss i Sverige har globaliseringen varit positiv. Vi har alltid varit internationella i vårt sätt att tänka och agera. Vi är snabba på att ta till oss nya trender och ny teknik. Vi har ett stort handelsutbyte med vår omvärld. Och vi har ett stort antal exportföretag som bidragit till den höga välfärden som vi har idag. Och en stor del av denna förmåga handlar om vår innovationsförmåga och om ingenjörskunskaper. Vi har en lång och stolt tradition av att arbeta med att utveckla teknik som många människor har nytta av. Det gäller inte minst inom de områdena där jag och Sweco arbetar. Att utveckla framtidens hållbara samhällen och städer. Från min horisont när jag reser runt i världen, främst i Europa men också mer globalt, så ser jag att svensk expertis i hög grad efterfrågas. Man är nyfiken på Sverige
svensk ingenjörskonst, svenska hållbara tekniska lösningar. Och man ser Norden och Sverige som framgångsland när det gäller innovation och hållbarhet. Allt fler människor bor i våra städer. Över hälften av världens befolkning bor i urbana områden. Och till år 2050 väntas andelen ha stigit till 70%. Detta innebär, precis som med globaliseringen, stora möjligheter men också stora utmaningar. Möjligheterna är uppenbara då vi har en närhet till varandra för kunskapsutbyte och handel. Samtidigt så är utmaningarna stora då vi ska samsas på ett begränsat utrymme och vi har begränsade resurser. Och för de av er som har levt i en storstad de sista 20 åren, om ni tänker tillbaka hur det var för 20 år sedan i de stora städerna i Sverige, så har situationerna totalt förändrats när det gäller känslan av att röra sig i den stora staden. Urbaniseringspotential är stor då den kommer att tvinga fram nya innovationer och redan gör det. Och göra oss mer kreativa när det gäller vår ingenjörskonst. Det behövs för att vi ska utveckla nya idéer kring boende, kring transporter som är hållbara och välfungerande, kring handel och kring övriga samhällsfunktioner. Det här är ytterligare områden där Sverige kan ta en tät position och driva den globala utvecklingen. Vi är förvisso ett litet land, men våra stora städer är bland de snabbast växande i Europa. Och det här parat med den kompetens som finns i Sverige gör det möjligt. Urbaniseringstrenden innebär att vi behöver utveckla nya teknologier för såväl stora städer som för hur vi binder samman resten av landet med infrastruktur och kommunikationer. Den tredje starka trenden är digitaliseringen. För oss som konsumenter så är det här ingenting nytt. Vi har varit uppkopplade på internet och surfat på våra mobiler och kommunicerat mobilt. Laddat ner appar och försökt styra och hitta saker mobilt och digitalt ganska länge. Det som är nytt och det som utvecklas är uppkopplingen av våra städer och städers funktioner. När byggnader och tåg kan börja kommunicera med varandra så rör vi oss mot den smarta staden som alla idag pratar om. När jag började jobba så ingick inte IT som en del i samhällsbyggnad. Idag ingår IT i allt vi gör när vi jobbar med samhällsbyggnadsprojekt, även om vi fortfarande jobbar mycket med tegel och betong. Digitaliseringen innebär att vi förser den smarta staden med intelligenta elnät som jämnar ut och minskar energiförbrukning. Det innebär att vi har en kollektivtrafik som följer stadens flöden. Vi automatiserar samhällsfunktioner. Vi självstyr belysning för att minska förbrukning. Vi stödjer människor och människors beteende för att människor ska bete sig mer effektivt och mer hållbart i staden. Och när vi går från handel i butik till e-handel så ställer det helt nya krav på logistikflöden men också förvaring i våra fastigheter. För oss i Sweco så innebär också digitaliseringen att vi kan visualisera våra samhällsbyggnadsprojekt på ett helt nytt sätt. För 15 år sedan så pratade vi om en framtid då vi skulle gå runt med skärmar och glasögon framför oss och titta in och röra oss digitalt i projekt som inte var byggda. Idag är det vår verklighet. Det är så vi visar våra projekt och det är så vi också möjliggör för en medborgardialog. Och det är också så att det möjliggör för bättre val och förståelse för fler än bara de som är vana att titta på ritningar och projekt som inte är byggda.
I centrum för utvecklingen så står frågan om hållbarhet. I takt med att världen växer, kopplas samman, urbaniseras, så växer efterfrågan på hållbara lösningar. För både städers utveckling och för tillväxt. Det handlar dels om miljön, dels om de sociala dimensionerna kring hur samhället ska vara tillgängligt för alla och komma alla medborgare till del. Den främsta globala ledstjärnan på området är FN:s globala mål för hållbarhetsutveckling. De här 17 målen antogs av världens ledare i september 2015 och de gäller fram till 2030. Och målen ger oss alla en tydlig färdplan. Med våra samlade kompetens så arbetar vi på Sweco tillsammans med våra kunder med alla de här målen i sikte. För nu är det avgörande när vi har definierat de här utmaningarna vi har att vi utvecklar konkreta lösningar och ser till att de blir verklighet. Även på det här området så ser vi i stor utsträckning att det är städer och regioner som driver utvecklingen med ambitiösa mål och projekt. Ett sådant exempel är Oslo som har beslutat att minska sina utsläpp av klimatgaser fram till 2020 med 50%. Och 95% ska deras utsläpp ha gått ner till 2030. Detta triggar en lång rad samhällsbyggnadsprojekt och processer för att implementera hållbara lösningar. Beslut av det här slaget och flera aggressiva mål tror jag kommer att komma för att öka omställningstakten till ett hållbart samhälle. Och det är också kopplat till den rapport som kom i måndags från IPCC som beskriver hur det står till med klimatet och den omställning som vi nu måste göra. Jag är i grunden optimistisk och hoppfull för framtiden. Vi människor har alltid haft en förmåga att utvecklas och anpassa oss till en föränderlig omvärld. Om vi dessutom känner press så kan vi förändra snabbt. Det som driver mig är att med teknisk kompetens bidra till konstruktiva lösningar som utvecklar samhällen och förbättrar levnadsvillkor för oss i Sverige. Men även på andra platser runt om i världen. De trenderna som jag precis har pratat om med globalisering, urbanisering, digitalisering och hållbarhet bidrar alla till framtidens samhälle. Det är också utmaningar som kräver nya lösningar. Sverige har länge varit en ledande kunskapsnation. Trots att vi är ett litet land så är vi hem för en lång rad globalt framgångsrika företag. Från basindustri till tillväxtindustri till den nya generationens digitala innovatörer. Sverige har också varit skickliga på att gå före som nation. Vi har haft länge ett välutvecklat utbildningssystem och en högutbildad befolkning. Vi var tidiga med att satsa på digitaliseringens möjligheter och är idag ett av världens mest uppkopplade och digitalt mogna länder. Vi har även arbetat med en ambitiös hållbarhetsagenda som har drivit fram satsningar på en hållbar industri och hållbara städer. Och i mitt dagliga jobb så tar jag emot delegationer från hela världen som besöker Sverige och svenska lösningar. Och utgångspunkten för hela den här situationen och där vi står är kunskap. Och det är därför som utbildningsväsendet och inte minst våra universitet spelar en nyckelroll. Jag är övertygad om att Sverige har alla möjligheter att leda utvecklingen även in i framtiden.
Men det kommer att ställa tuffa krav på att Sverige vänder sin roll som vårdar sin roll som kunskapsnation. Framtidens lösningar kommer till stor del att bygga på olika typer av ingenjörskonst. Här har vi i Sverige en stor utmaning. Idag råder det brist på arkitekter och ingenjörer. Och prognosen pekar på att den bristen kommer att bli ännu större in i framtiden. Och när jag får frågan kring vad som är Swecos största utmaning så är svaret bristen på arkitekter och ingenjörer. För att Sverige ska vara ledande i bygget av framtidens samhälle måste vi säkerställa att människor från ung ålder är intresserade av utbildning. Här kan vi gemensamt göra insatser. Utbildningsinstanser behöver säkerställa att det finns attraktiva utbildningar och tillräckligt med utbildningsplatser. Och inom näringslivet så kan vi inspirera och visa på alla de möjligheter som finns kopplade till yrket. Jag vill avsluta med att återknyta till där vi började. Frågan om ledarskap, jämställdhet och hållbarhet. Som jag berättade inledningsvis har oerhört mycket hänt under mitt yrkesverksamma liv. Men dessa frågor kommer att vara fortsatt lika viktiga. Grunden för att samhället ska utvecklas är att vi som individer utvecklas. I en mer komplicerad och förändlig värld ökar behovet av ett gott ledarskap för att guida och inspirera. Det gäller på alla nivåer, från föräldrar till lärare, som inspirerar unga till nyfikenhet och till lärare, till att vi med erfarenhet överför erfarenheten till nästa generation på ett sätt som får nästa generation att växa. Jag anser att ledarens viktigaste uppgift är att engagera, inspirera, motivera och guida. Jag tror på ett ledarskap som bygger på lagarbete, tillit och delegering. Jag tror också på att olikheter berikar. Det är när människor med olika bakgrund, olika utbildning och olika erfarenheter, när de möts så uppstår verklig innovation. Och det är då man kan komma fram till de lösningarna som är bättre än om gruppen är homogen. Den snabba utvecklingen av kunskap i kombination med en allt mer komplexa arbetsuppgifter tror jag innebär att vi allt mer rör oss mot ett livslångt lärande. I denna utveckling är ledarens roll viktig för att säkerställa och för att inspirera och ge möjlighet för utveckling. Det leder mig till den andra frågan om jämställdhet. Under mitt yrkesliv har synen på mångfald och inkludering förändrats. Jag tror att det är här vi har den stora framtidspotentialen. När vi går mot en större grad av samarbete för att lösa uppgifter så tror jag också att vi kommer att bli bättre. Bättre på att tillvarata allas talanger, vilket kommer att öppna upp för helt nya lösningar. Och därmed mer nytänkande och bättre innovativa lösningar för samhället. Avslutningsvis frågan om hållbarhet. Som jag berättade så är inte det här en isolerad fråga, utan det är en fråga som genomsyrar allt. Det handlar om miljö, men också om sociala aspekter, om ekonomisk stabilitet. Grunden är att vi behöver konstruera våra samhällen på smartare sätt i framtiden. Och det ligger mängder med utmaningar men också möjligheter framför oss. Jag tror att det finns en oerhört stark kraft hos människan att utveckla nya idéer. Och därför är jag särskilt glad att få vara här i Mittuniversitetet. Där nya idéer föds och där grunden för kunskap och innovation byggs. Tack för mig.
Ja, finns det några frågor och kommentarer, Hans-Erik? Ja, där uppe finns det. Jag läste häromdagen att halvmaran i Delhi blir uppskjuten därför att den inte går att genomföra utav miljöskäl och hälsoskäl. Mm. Förra gången man hade halvmaran i Delhi så sprang man med munskydd och man riskerar stroke om man genomför den halvmaran. Det vill jag lägga som en bild till dina tankar om uthållighet i FNs mål fram till 2030 och ställa det du har berättat om i förhållande till befolkningstillväxt och en globaliserad ekonomi. Det här är inte så lätt. Och därför, eftersom jag vet att det inte är så lätt, så uppskattar jag lite positiva tal desto mer. Tack. Finns det fler frågor? Ja, kanske det. Nej, jag tänkte på, jag läser ju på er hemsida, jag tycker det är roligt att läsa. Ja, att social hållbarhet utgör en av tre dimensioner av hållbarhet, det andra två är ekologisk och ekonomisk. Och det är klart, när man funderar över de där, så när man då talar om dimension, så känner man liksom att det spänner upp ett rum som inte är i konflikt på något sätt. Men finns det någon form av målkonflikt i rummet? Ja, det gör det skulle jag vilja säga. Det är nog så att det handlar ju om att balansera och har handlat om att balansera de här aspekterna hela tiden. Men sen över tid beroende på vad som konsekvenser när det gäller klimatpåverkan till exempel, så finns det ju sådana saker som de sociala aspekterna när det gäller Delhi finns ju en kraft i som helt plötsligt blir mycket större än någonting annat. En stor utveckling som vi har sett är ju på finanssidan. Går jag tillbaka 10 år så var finanssektorn inte alls inne i hållbarhet och gröna investeringar. Idag pratar investerare om att man vill investera i verksamheter och bolag som sysslar med grön verksamhet. Och man gör värderingar av verksamheter på ett helt annat sätt. Så vad som är viktigt och vad som är ekonomi i relation till det socialt hållbara och vad som är ekologiskt, det rör sig. Och det är inte en helt enkel fråga. Jag är lite intresserad av detta med, du nämnde urbanisering. Mm. Och så jag brukar prata med en forskare hos oss då, som är biolog. Och han hävdar ju att staden, den stora staden, är det mest ekologiskt och det mest hållbara boendet som finns. Mm. Så bor vi då själv i en glesbygd. Då blir man kanske lite dyster till sinnes stundom. Men jag ställer mig frågan då, hur långt i en scenarioanalys, om jag tänker på svek och så vidare, kan man tänka sig att urbaniseringen kan gå? Du skulle ju haft någon av mina urbaniseringsexperter här nu. Jag är ju bara företagsledare. Det är klart att det finns gränser. Så är det ju. Man kan ju, klart man kan räkna på hur mycket befolkning en stad som Stockholm kan ta hand om. För det finns ju grundläggande basala krav som måste tillfredsställas. Men hur långt den kan gå, det vet jag inte. Sen vill jag bara lägga till en sak. Jag bor ju här. Och jag flytt inte. Så att jag hävdar ju att vi även ser urbanisering mot Östersund. Så. Och Sundsvall såklart. Du får gärna utveckla din fråga. Nej, min fråga är egentligen om Sweco som konsult inom samhällsbyggnad har någon scenario framåt där man säger att vi kommer att nå ungefär dit. Om det finns den typen av resonemang för samhällsbyggnad. Alltså det finns ju begränsande faktorer, men nu tänjer man ju på dem. Alltså Stockholm förtätas, vi gör pågbyggnader in i staden, vi bygger nya tunnelbanelinjer. Man tittar över hela cykelinfrastrukturen, som ju staden är inte byggd för cykel. Man funderar på hur man utnyttjar tunnelbanan nattetid för transporter. Det finns en massa sådana saker som händer. Man kommer att börja förbjuda
bensin- och dieselbilar i fler och fler städer. Bryssel är först ut att förbjuda dieselbilar i centrum. Så att jag tror att scenariet med Delhi och scenariet med Shanghai och Beijing, som är några av världens mest problematiska städer när det gäller luftföroreningar och levnadsstandard när det gäller just det då. Det kommer vi inte se i vår närmiljö. Så. Men visst är det så att det finns någon form av gräns när inte städerna klarar mer. Men vi har inte nått dit alls än i Sverige. Och får jag bara lägga till, om man tittar på svensk arkitektur finns det inga höga byggnader till exempel. Och det gör ju att det finns ju det finns ett luftrum också som vi inte har tagit hand om än. Tack för ett intressant föredrag. Hörs det? Jag ska bara se var du sitter. Ja, hej. Ja. Jo, det var väldigt intressant det här tycker jag. Du är en kvinnlig företagsledare eller koncernchef egentligen för så många anställda. Mm. Och det jag undrade om det är din ledningsgrupp. Hur många personer har du i ledningsgruppen och hur ser jämställdheten ut i ledningsgruppen? Det var en fråga, eller två frågor egentligen. Och den tredje frågan är, när det är en så stor organisation, hur är det då du som företagsledare? Hur ofta åker du ut till de här olika ställena i världen? Ledningsgruppen är, där har jag en representation 50-50. Och då ska man alltid ställa en tilläggsfråga, för ofta ser det ut så i ledningsgrupper att alla tunga linjechefer med affärsansvar är män, och sen så har man supportfunktioner som är oftast är kvinnor. Och det handlar inte om någon värdering, men det är bara så det har sett ut traditionellt. Så att man ska också fråga hur konstruktionen ser ut. Men vi har 50-50 på alla våra positioner i ledningsgruppen. Hur mycket jag är ute i länderna? Jag kan inte vara så mycket ute i länderna, men jag har besökt alla länder innan sommaren. Jag kommer att besöka alla länder en gång till innan jul. Det innebär att jag åker till ett eller två länder, eller ett land i veckan ungefär. Sen är det så här att en organisation på 16 000 medarbetare har ju, jag har en landchef i varje land. Den landchefen har sin ledningsgrupp som består av vad vi kallar divisionschefer, och de har ju x antal hundra personer under sig som har, där man har lokala chefer. Så i en organisation på 16 000 medarbetare på Sweco så har vi ungefär 1 500 chefer. De sysslar på den nivån som är gruppchefer, inte med ledarskap och chefsuppgifter på heltid, men till 75% av sin tid ungefär jobbar de som chefer och ledare. Och då är jag tillbaka till någonting som Ingela presenterade, och det är ju så att om man funderar på vad ledarskapet ska göra och vad man ska syssla med som chef och ledare, så måste man ha tid för att göra det där. Om man är chef över, och nu slår jag in, nu är det någon som får gå hem och omförhandla sina avtal och förändra sin organisation. Men om man är chef över mer än sådär en 15 personer, om man inte är riktigt erfaren, direkt rapporterande, då kommer man inte ha tid att se individer och att säkerställa utveckling och att motivera, uppmuntra och utveckla på rätt sätt. Och jag har sett alla varianter av det här under min karriär. Jag tror vi har tid för en fråga till om det finns några fler frågor. Och nu höll jag micken för nära igen. Annars så tror jag vi tar och tacka Åsa en gång till. Så ska även Åsa få en present. Tack snälla. Tack.